Va? Hoppas att detta funkar. Ja, vi är sån här Cooler Polaris. Här. Hörtorgshus nummer 3. Tryckte du någonting där då? Ja, 17. Du är med. Varför är jag undrar nu? För att jag inte kollade. De här är också fin, men de här ska nog inte moderniseras. 2009 står det till och med. Eller hur? Visst är de snabba, de här? Mm. Fina bilder, ja, du ser du den. Mm. Är den inte fin? 17 våningen. Så får vi trycka ut sidan, välja volymen. Vi ska... B. Spännande system. Mm. Hon är Polaris 2009. Mm. Tog du några ser jag bra här med förr. Mm. Bra att de är snabbare eller inte. Kändes i öronen. Känner du det? Ja. Fint. Jag vill bara se här. Car B. That's it.